Godkänns detta? Svaret är ja. Justitieutskottets betänkande 32, Riksrevisionens rapport om polismyndigheternas arbete i utsatta områden. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Regeringens styrning av polismyndigheternas arbete i utsatta områden. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Johan Forsell med flera. MCKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Larry Söder begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till justitieutskottets förslag i betänkande 32.1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Johan Forsell med flera, MCKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 34 ja, 22 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 2. Kvalificering av utsatta områden. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Johan Forsell med flera, MSDKD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Kammaren bifaller utskottet, men Saila Quicklund begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Johan Forsell med flera, MSDKD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 32 ja, 24 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 3. Fler områdespoliser. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 3 av Adam Martinen med flera, SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Kammaren bifaller utskottet, men Jonas Andersson i Skellefteå begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 3 av Adam Martin med flera, SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 46 ja, 10 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 5. Kamerabevakning. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 5 av Johan Forsell med flera, MSDKD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Maria Malmö Stenegard begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Röstar nej för bifall till reservation 5 av Johan Forsell med flera, MSDKD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 5. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 32 ja, 24 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 9. Polisens arbetsmetoder och åtgärder i utsatta områden. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 9 av Linda Westerlund Snäcker, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 9. Kammaren bifaller utskottet, men Karin Rågsjö begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 9. Röstar nej för bifall till reservation 9 av Linda Westerlund Snäcker, V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 9. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 51 ja, 5 nej. Kammaren har beslutat enligt utskottets förslag. I övriga punkter endast yrkas bifall till utskottet.